Tjenare! Nu befinner jag mig på Kungsholmen. Bland kungarna! Närmare bestämt, vad är det? Är det inte avslöja min adress. Jag får inte avslöja adress här, vet du. För då kanske det kommer lite mycket brudar. Ja, vad sitter ni här och kokar ihop då, grabbar? Ja, det är Stefan. Vår live-blogg. Kan man säga så, alltså? Live-blogg? Alltså. Sveriges första live-blogg. Kommer vi släppa snart, alltså? Ja. Kanske rent av världens första. Världens första live-blogg. Rent av världens första live-blogg. Ja, det här ska bli sjukt intressant för er. Den som väntar på något gott, vänta inte. Yeah! Länge. Yeah! Yeah!